I en serie inlägg på Twitter berättar Lovato att hon vilar ut hemma hos sin familj och att hon känner sig tacksam över att vara vid liv. Alla mina fans behöver få veta att jag är glad och ren och så tacksam för deras stöd, skriver hon. Samtidigt går hon till attack mot tabloidtidningar, som hon menar spritt rykten om händelsen. En dag ska jag berätta för världen exakt vad som hände och varför. Men tills jag är redo att dela med mig, snälla sluta snoka och hitta på skit om sådant som ni inte vet något om, skriver hon. Det var i juli som Lovato fördes akut till sjukhus i Los Angeles efter en överdos. Efter ett par veckor gick hon med på att förflyttas till en beroendeklinik, som hon kom ut från i november.